Jag ska här visa att funktionen är växande för alla x. Så jag tar och deriverar funktionen f' av x. 6 gånger 3, det blir 18x upphöjt till 2 plus 5 sådär. Och sedan så sätter jag derivatan lika med 0 här. Så f prim av x lika med 0 ger då att 18x upphöjt till 2 plus 5 ska vara lika med 0. Jag subtraherar med 5 på båda sidor så får jag 18x upphöjt till 2 är lika med minus 5. Dividerar med 18 på båda sidor så får jag x upphöjt till 2 lika med minus 5. 18 delar på det där sättet. 18 delar Och här så ser jag att ekvationen saknar reella rötter. Så jag skriver här att ekvationen saknar reella rötter. Så derivatan saknar nollställen. Sådär. Och vet jag att derivatan saknar nollställen så kommer den här då funktionen antingen att vara växande för alla x eller avtagande för alla x. Men eftersom, om, eftersom att derivatan här, f' av x lika med 18x i kvadrat plus 5. Det här är större än noll för alla x och anledningen till att den är det. Det är ju det att x i kvadrat oavsett om x är ett positivt tal eller ett negativt tal. Så kommer någonting i kvadrat alltid att bli ett positivt tal. Det minsta värde jag kan få här det är ju noll. Och då lägger jag till 5. Så derivatans värde blir som minst plus 5. Annars så blir den större. Så därför så är det så att derivatan är alltid större än 0 för alla x. Och det gör att funktionen är växande. Så jag skriver så här. Derivatan. Antar. Endast positiva värden för alla värden på X därför är funktionen F av X, växande för alla X. Sådär.